Nu har vi fått fint främmande, som vi säger här i studion, av Lotta Lundgren och Erik Hagman. Tack så mycket. Kände dig från Historieätarna på tv där. Ja, vad roligt. Till att börja med, hur kom ni på idén? Oj, du går rakt till, på... Till vad? Historieätarna. det är ett brittiskt BBC-format från början som vi har improviserat utifrån. Ja, har ni ju tagit över föredömligt, måste jag säga, Erik. Tack snälla. Ja, tack. Vad kul. Vilka årtionden, århundraden har ni ätit ifrån? Från 1500-talet fram till nutid. Men och sen har vi gjort ju också julkalendern, så den, då var det ju 1000 år, så då började vi alltså för 1000 år sedan. Ja. Men alltså, går det att hitta recept från så lång tid tillbaka, eller hur vet man? Det finns skriftliga källor ända tillbaka till 1500-talet. Sen får man gissa, och det tycker vi inte man ska göra. Nej. Men så vikingatiden, då vet man ju, alltså man vet ju vad folk åt, men man vet inte hur man tillagade det. Nej. Vi har ju också sett kockar som har hjälpt er att tillaga rätter där kockarna själva inte vill ha med det att göra. Så kan det vara. Det var sorgligt att se. Det är en invandringsfas också. Vi har hållit på med det här ett tag. Men den här frågan har ju fått 1000 gånger, men det är absolut värsta ni har stoppat i munnen då. Vad är det? Ja, du är lite att välja på. Men du kräktes ju en gång lite när du åt bävergäll. Just det, det var ju väldigt, väldigt äckligt. Det är alltså analkörteln på en bäver som man kan lägga antingen i vinäger eller starksprit. Och det här blir ju då ett väldigt kraftfullt medicament. Det hjälper mot nästan allt, särskilt mensvärk. Jaha, ja. Men är det bevisat? Nej, det är inte bevisat, men när man äter det är så otroligt starkt. Då är mensvärk det sista man tänker på. Ja, det är, du får faktiskt hjärtklappning för att det är så äckligt och blir också varm i kroppen. Jag tror att det är nästan som en chock för kroppen att hantera den väldigt starka smaken. Men det är väl också att man tänker att är det tillräckligt äckligt så är det jättenyttigt. Ja, det brukar inte de där två grejerna hänga ihop. Jo, så är det ofta. Kanske, men vilket århundrade är vi här då, Erik? Med det här var ju på 1700-talet, men jag tycker det var då man hade det här som medicin. Ja, men den är ju aktuell i flera hundra år, och det är väl för att man känner att något händer. Det känns väl som att det bävergäll är någonting som har sysselsatt svenskarna sen tidernas begynnelse. Prova det om ni får chansen. Men vilket årtionde då, eller vilket år har varit mest överraskande där det ni har blivit, wow, det här är ju gott alltså. Var det inte ganska kul i slutet på 1700-talet, för det var ju så modernt. Det var ju liksom pannkakor och sylt. Man blev väldigt förvånad över att man fick makaroner på 1700-talet. Så det var ju väldigt kul. Man är ju på något sätt beredd på en riktig körare när dagen börjar med att de slänger på en sån här jättehög peruk och snör innan i kläder av trä nästan. Och drar åt så att säga. Ja, väldigt hårt. Men från ena till andra, Lotta, du är ju från Tuve. Och född 71, och Ingmar, han är ju 3 år äldre än dig bara. Ni kan ju ha sett på en skoldans. Ja, vad roligt. Var det Kunnestormskolan eller Tången, eller var gick du någonstans? Glöstorpsskolan var det. Men där gick inte du, Ingmar, eller? Jäklar. Där gick ju alla vi snygga. Ja, tack för det, Lotta. Men då har hon inte åkt bak på din moppe som du inte hade. Nej, det var synd. Men alltså, men det är, som jag har förstått, det ligger väldigt nära här där vi är nu. Det är ju 10 minuter härifrån bara. Du har inte kommit så liksom långt geografiskt. Nej, men alltså, du är hemkär. Ja, det känns som du har funderat på det här länge. Men Lotta, du längtar inte tillbaka till Göteborg nu? Jo, oavbrutet. Är det så? Ja. Det gör det. Men jag får ju kontinuerliga rapporter, till exempel nu är myran stulen på Tuvetorget där. Eller nu är den tillbaka. Och sådana rapporter hemifrån alltså? Alltså från... Och Erik, din relation till Göteborg? Nej, men jag har varit här jättemycket, så jag tycker att jag är själv förvånad över hur bra jag hittar. Men kan du ibland lyssna på en riktig göteborgare och sen så drar du undan och så små och skratta lite grann över hur vi... Nej, det skulle jag inte göra. Nej. Och sen har jag ju alltid, jobbat med olika människor i Göteborg och sådär. Och det har alltid berikat mitt liv. Lotta Lundgren här och Erik Haag, som vi är väldigt glada för. Det ska bli föreställning med premiär
premiär 23 november på Skärskjul 8 här i Göteborg. Och det är julbordstema, kan man säga att det är. Ja, det kan man lugnt säga. Ja, det är för hela slanten. Och för oss är det väl lite från ett historieätande till ett annat. Nu har vi ju visat hur man historieäter på tv. Ja. Och nu är det här faktiskt ett sätt att ta ut historieätarna och äta historien i grupp. För det är det som julbordet handlar om. Och det är kanske inte så många som vet att det faktiskt är det vi håller på med när vi äter julmat. Men blir det smakligt, så att säga? Ja, verkligen. Ett klassiskt, alltså den 23 november så serveras det ju vad man kan säga ett klassiskt julbord. Det gör det. Ja, men vi har ju lärt oss, och det är det som vi vill lära folk, att det är en slags tidsresa man gör när man äter julbord. Ja, ja. Så man tar sig genom hela Sveriges historia med så hjälp av munnen. När sillen serveras, då pratar ni om sillen och historier runt omkring. Ja, precis. Så då får man reda på att när man äter sillen då, som man ska börja med, ja, för vi lär ut en metod också. Mm. Så man ska börja med sillen, det kallas tur 1. Mm. Då är man i 1700-talet. Ja, men det var väl fattigmansmat från början? Precis, ja. Precis. Ja, du ser. Och ni kallar det för julbordsarkeologi. Ja. Alltså om man tittar på julbordet och vet vad man håller på med, då kan man se som en arkeolog olika lager. Olika skikt. Ja, precis. Mm. Ja. Så att vi jobbar oss ju ner till för jättelänge sedan. Mm. Till 1400-talet kommer man faktiskt. Ja, och vad åt vi då på julbordet? Då äter vi lutfisk. Och inte bara på jul, vi äter den på påsk. Mm. Och vi äter den på midsommar och vi äter den när man gifter sig. Man äter den faktiskt varje gång. Det är lite festligt i Sverige. Men nu är det bara julen kvar då med lutfisken. Ja. Men det är ju det som är så spännande med julbordet, att det ändras hela tiden. Så att det som vi tror är julmat och har varit julmat sedan vikingatiden, det är ju så här som lutfisken då till exempel har varit påskmat. Mm. Framförallt påskmat, den blir julmat i slutet av 1800-talet när den inte längre äts som festmat alltså året runt. Alltså när man runt. Säger att man gillar lutfisk, då får man ju oftast kritik från folk men, som tycker att man inte är med i den här delen av Sverige, hoppas jag. Jo, men för här ska ju vara, Göteborg ska ju vara lutfiskens starka fäste och sista bastion. Så det vill jag säga till alla vi Göteborg borgare, vi måste ta hand om lutfisken. Ja, Lotta, du har säkert varit på en skolresa också när de har på ett sånt här ställe där de gör lutfisk. Ja, det har jag. Och hur det luktar där också. Ja, det luktar jul. Fruktansvärt. Men alltså alla de här julbordskunskaperna, till exempel om lutfiskens ursprung och när sillen hamnar på julbordet. Vi tänker ju att det är en dröm att inför julen lära sig allt det här så att man sen kan på själva julafton mästra släkt och grannar på ett sätt som inte de kan. Så att folk pratar om det när man delar på sig sen på kvällen. Ja. Fan vad han kunde mycket. Eller vad han var kunnig. Ja. Ja. Verkligen. Och sen är en av mina favoritartister med också, Marit Bergman är med. Det känns jättelyxigt. Ja. Hon kommer då sprida julstämning. Ja. Mm-hmm. Ja. Kommer det att kunna gå att köpa snabbt i de storlekarna som fanns förr i tiden också? Jag vet inte. Om man har så mycket pengar med sig. Ungefär hur många centiliter var en hutt på? Det kunde ju vara vad som helst. Alltså, det här, man kunde ju det här många drack ur hjälm. Jag tror 17 centiliter är grund snabbt. Man lever under fel epok. 1,7 deciliter. Ja, men du sa ju, Lotta sa till mig hur många snapsar som ingick i en jul... En traditionell julfylla. Ja, det är 19 stycken. Har du läst, bror Ingmar? Ja, ursäkta. Det var det här när du nämnde det här med att dricka snaps i hjälm. Ja. Du klarar inte, Ingmar. Men det är mycket stark information i den här föreställningen. Den är väl också ganska rolig. Nu sitter vi och bara pratar fram lite torrt här. Så gott man kan. Jag tycker man blir sugen på både julmat och föreställningen när man hör er. Men och om jag, en sak som jag gärna skulle vilja få säga, den är ju att, för jag tänker att det är så svårt att fatta, det är ju det här med att vi har hittat på en grej som är en föreställning, men också en middag. Mm. Mm. Så man äter julmat under ledning av, så Lotta och jag ser oss som reseledare, kan man säga.
Ja, så maten framför på bordet är en del av föreställningen? Ja, just det. Ja, precis, precis så funkar det. Ja. Så att det är inte det här vanliga att först äter jag julbord och sen kommer någon och trollar. Nej, och sjunger en låt. Och så springer man ut och röka mellan två rätter. Hela tiden. Så funkar det inte. Nej. Ja, men det måste man, får man inte gå ut och röka? Ja, man tänker i 70-talet så rökte man inne. Man, ja, ja. Man får röka utomhus. Lotta förra året rökte Lotta på scenen. Ja, faktiskt. När vi pratade om just om 70-talet. Och också slängde BH. Ja, det gjorde jag. Ja, det står även i pressutskicket här att det blir lite naket. Men det ska vi inte gå in på nu. Nej, men det här, man blir ju sugen. Alltså röka inomhus och så barbröstet. Ja, det var faktiskt väldigt rustigt. Jag tror det också passar också. Ja, det här lite rustika hänger ju ihop med hela julen. Ja, precis. Men stort tack, det blir ju fantastiskt detta. Premiär alltså 23 november. Välkomna. Ja, tack. Och hoppas ni kommer. Det är ju, det är ju inte långt. Jag vill för det är ju på... Alltså, här är en simtur rätt över. Stort tack, lycka till. Tack så hemskt mycket.